Klara till den här kvartsfinalserien som ska spelas klart idag mellan Falun Coal Miners, och som ni säkert har märkt så är vi ju nu live här på Sportsgamer på YouTube istället för Twitch, och matchen har redan startat. Vi hoppar in ungefär i mitten utav den första perioden, och vi har missat än så länge ett powerplay för Björklöven. Jungeldonk hade ett tungt slagskott i det numerära överläget, det var Ante som åkte ut. Jungeldonk blir av med pucken. Det var ju så att det var svårt. Det gick inte att gå live på ljud. Där är ett backskott från Rubitus. Rubitus som faktiskt fyller år idag. Grattis till honom, säger vi från Sportsgamer. Rubitus blir 27 år gammal idag. Martin Dell får börja om. Hoppa tofflan. Och förutsättningarna för er som inte tittade igår är ju enkla. Det är ju så att Björklöven måste vinna för att skaka fram en femte match. Skulle Falun vinna så är man klara för semifinal. Och det är redan klart att det laget som vinner den här matchen kommer att få spela mot första sidan, Skutebryggan. Ante över på Furian. Ser om jag kan få upp chatten också här på Sportsgamer. Så att jag kan se. Ska vi se här. Nu har jag den uppe. Om det är så att någon skulle ha skrivit i chatten. Här har vi en avvaktande utvisning. Björklövens första utvisning här i match 4 drabbar Byström, som får åka och sätta sig efter den där trippingen. Assis, du får jättegärna hjälpa till att sprida att matchen går här. Jag antar att tweets och sånt har kommit ut. Jag har inte riktigt hunnit titta. Vi slängdes in i matchen här. Det har varit lite tajt med tid. Eller tajt med tid. De behövde sätta igång matchen helt enkelt. Björklöven kan rensa undan pucken. Martin Dale jagas utav Vinci som bara rensar ner den, fastnar på Furian. Nära interference där på Jungeldonk. Och har vi en ytterligare en utvisning. Det här var faktiskt någonting som jag tänkte prata om fjärde matchen. Att disciplinen från Björklövens sida var inte den bästa i match nummer 3. Och här så fortsätter man på den inslagna vägen. Och nu är det Vinci som åker ut. Furian med direkt skott. Assis. Jag kan retweeta om det har kommit upp också. Viktig teckningsvinst där för Gudinge. Men inte bättre än att Falun kan få tillbaka pucken. Furian håller i, försöker hitta Ante på bortre. Istället så är det Pappen som försöker rensa undan. Får inte ut pucken ur zon. Furian får hoppa tofflan till... Oh, där är det riktigt fint spelat. Utav Rubitus, en bra räddning utav Kalmanius som var riktigt bra igår. Räddade bland annat straff och ett friläge från Foppatofflan. Fjöran håller in skottet och trycker upp den där i krysset. Fram till 1-0 i PP för Falun. Ja. Ja, väldigt bra tålamod här. Skjuter ju ofta direkt, men den här gången så suger han in den på bladet och prickskjuter in den där i krysset bakom Kalmanius. Straffas man hårt när man har spelare utvisade i Björklöven. Ante skjuter för retur. Kalmanius kan hålla den. Ante. Det är sån här, om puckar Rubitus tillbaka till Ante.
Nere bakom mål på Martin Dahl. Slutet utav första perioden, ledning 1-0, Falun målskytt än så länge, Furien. Måste man se till att vända det här i Björklöven. Men nu, första period som präglas mycket av utvisningar. Först så var det Antonio Mannen som drog på sig en utvisning. Sen så var det två stycken Björklöven utvisningar som straffade laget hårt. 1-0 för er som inte såg det, gjordes av Furien. Och är den andra perioden igång alldeles strax här. Vinna eller försvinna för Björklöven. Två perioder har man på sig att vända det här och skaka fram en eventuellt match 5. Vinci tar in pucken i offensiv zon. Blir av med den. Furien löser det där bra. Över på Martin Dahl. Foppa tofflan, samspelar med Ante. Passen blir lite för lös. Istället så kan man vända spelet i Björklöven. Det är Vinci. Han har med sig pappen in i mitten. Och där är en jättebra passning av Vinci. Fin räddning också. Utav Spräcks. Hela vägen ner till Rubitus. Martin Dahl tar defensivt ansvar hela vägen upp på Foppatoffla som slarvar, slår den rakt i gapet på Gudinge. Lagshotspassningen kommer upp, men inte bättre än att det blir en icing avblåsning. Byström är först på pucken. Hotet utanför från Gudinge. Byström skjuter tidigt. Täcks undan utav Furian. Ante tar sig in i offensiv zon. Jagas utav Djungeldonk. Ubitus hela vägen ner på Ante. Hoppa tofflan. Passar till sig själv. Vänder runt. Tar med sig spelare på backposition. Lite passivt försvar här ifrån Björklöven. Leder så nära ute där. Här kommer den hårda pressen. Det var någonting som Björklövens spelarna snackade om igår. Att det var väldigt tufft när Falun satte press i sarghörnen. Bra läst av Gudinge, Vinci ut på pappen. Vinci försöker hitta in den i mitten, Foppa tofflan, pressas hårt. Skottpassning blir riktigt bra upp mot Martin Dahl. Foppa tofflan fyller på. Den spelare på bortre. Där står Djungeldonk riktigt bra när han markerar Ante. Ben har bra fart och han kommer fri! Och han gör mål! Det är 1-1, det är pappen som gör målet! Kommer som skjuter nu en kanon där. Tar sig fram. Och trycker in den där. Bakom Super X. Med den välplacerade backhand. Åtta minuter kvar. Viktig kvitteringsmål såklart för Björklöven. Pappen fortsätter att leverera. Det var ju framförallt han som sken offensivt igår i Björklöven.
var ju väldigt het i första matchen, både han och Gudinge, 2 plus 2 i den matchen som Björklöven vann med 4-3. Skott, returen, Ante är där borta, pucken vägen, Gudinge kommer ut med den. Pappen trampar upp längs med kanten och vinschen i mitten får inte fram passning. Istället så är det Gudinge som tar hand om andra pucken. Det där är nära, när passningen går, det blir som ett skott, det går på superexpenskydd och så vänder åt andra hållet. Martindale in i mitten mot Ante. Ante får iväg avslutet. Den, sen suttar den tillbaka. Han försöker lägga den på bort. Byström emellan. 5,5 minut kvar. Lite drygt. Eller knappt. Ska jag säga. Martindale håller in den där. Samspelar med Foppatofflar. Ner djupt. Byström läser den passning som var ämnen för Ante. Upp i runden. Djungeldonk. Tillbaka till backkollega Byström som slarvar lite. Den går ända fram till Vinci. Djungeldonk och Byström får ta det lugnt här i mittzon. Man står väldigt bra i Falun. Det här har vi inte sett så mycket. Att Björklöven dumpar in puckarna. Falun står stabilt där på egen defensiv blå. Hoppa tofflan, tar avslutet, täcks ner utav Gudinge. Och för nytillkomna tittare så kan jag ju säga det att det var problem med Twitch. Det är därför vi streamar på YouTube här idag. Det är så att det funkar inte helt enkelt att det går live. Därav så kör vi på YouTube. Furian med backskott. Kalmanis kommer ut. Omställning. Pappen har med sig Djungeldonk som fyller på ute till vänster. Bra fart. Väldigt fin brytning av Rubitus. Foppatofflan får fram den där till Ante. Och så blir det friläge. Det är Furian som fyller på. Och Ampe Stuvefelt är två målskytt. Med bara 23 sekunder kvar så gör Furian 2-1. Sätter den på i princip samma ställe där han satte den förra gången. Vi har 2-1. Furian stekhet här. Martindale försöker trampa rakt fram. Kommer inte emellan. Byström. Där så är den andra perioden slut. Vi går in i periodpaus med ledning 2-1 för Falun Coal Miners. Måste man försöka vända det här i Björklöven för att ta den här matchserien vidare till en match 5. Med sitt övertag till Falun än så länge i den här matchen. Det är ju mestadels så det har sett ut i den här matchen. Men framförallt så är ju Björklöven väldigt farliga i omställningarna. Det får vi ju se här när man kvitterar det. Och i det här läget så går båda Björklöven-spelarna över på den spelaren som, ja, jag tror att vi ska se om det var Ante. Och sen så fyllde han ju på riktigt bra där från sin backplats, Furian. Lite räknefel utav Björklöven i det där läget. Furian dumpar in pucken. Ante hinner inte först på den stället. Djungeldonk över på Byström. Vinci gör det där bra. Så nära att han hittar fram den där till pappen. Pappen tappar pucken mot Furian. Martindale får på tofflan. Rubitus trampar upp längs med deras högerkant. Rubitus försöker lirka in den där och det känns inte som att det är så långt bort att han får in den där mellan benen på Kalmanius. Ante försöker avlossa. Vinci finns ute till höger. Pappen spelar till vänster till Gudinge. Som kommer runt Rubitus. Tillbaka hem på Djungeldonk. Backskott. Byström täcks undan utav Furia. Vinci kommer vara först på den här. Men spelar ner bakom mål. Försöker skjuta från dålig vinkel. Han har skjutit ganska många gånger just från den där positionen. I den här matchserien. Än inte fått utdelning.
offla med en otrolig propp på Byström. Som nu kommer bli skadad efter den där tacklingen. Toffland hittar fram den till Furian som gör hattrick. Han fortsätter att vara offensiv och det är inte ofta man ser att en back gör hattrick. Vi har 3-1 och det ser riktigt mörkt ut just nu före Björklöven. Vår träff på den där, jag tror den touchar en skridsko, men den såg ut som att den inte skulle gå fram. Men det gör den och vi har 3-1. Kan inte ens minnas när en back gjorde det här tryck senast. Det är klart att i sådana matcher där det blir väldigt mycket mål. Nu är det inte just det här i SL är det inte så stora skillnad längre som det kanske var tidigare. Men det var ju matcher som, ja, men när det blir tvåsiffrigt, då har man sett någon back kanske göra mycket mål. Men att i en sån här match där man gör 3 mål framåt och en back har gjort samtliga, det hör ju inte till vanligheterna. Djungeldonk. Furian täcker skott. Har han gjort flertalet gånger i den här matchen. Han har täckt mycket skott och gjort 3 mål framåt. Alla skotten har gått till vänster om Kalmanius. Han har hittat sitt ställe att skjuta på. Hampus Duvefelt. Som gjorde hela 10 mål i grundserien. Mycket talar nu för att Falun Kolmeiners ska ta sig till semifinal. Där i sånt fall Skutebrygga väntar. Eller ska Björklöven lyckas vända på det här. Pappen upp mot Djungeldonk. Ut mot Vinci. Bra läst i defensiven utav Ante. Foppa Tofflan. Skottet utanför från Martindale. Fin prestation där utav Foppa Tofflan som själv såsade sig fram. Ström upp i mitten mot Pappen som inte kommer emellan Rubitus. Och Furian, Gudinge med en rejäl propp. Känns som att det var nära utvisning. Bara 6,5 minut kvar att spela. Börjar bli bråttom nu för Björklöven. Vinch ute till höger. Jagas utav Furian ner på Gudinge. Slarvet utav Gudinge slår pucken rakt på Foppa Tofflan. Och där har vi en utvisning på Djungeldonk. Och skulle det vara så att man gör 4-1 här, då tror jag att det är game over för Björklöven. Björklövens tredje utvisning i den här matchen. Vinci kan rensa undan. Kan pappa vara först på den här? Nej, det kommer han inte vara. Furian istället. Ante har bra fart. Vill spela hem den på Rubitus. Gudinge. Får fram den där riktigt bra till pappen, så tappar den i andra läget. Furian är först på pucken. Ante lägger ner pucken djupt och det där är riktigt snyggt spelat. Och födelsedagsbarnet Rubitus får göra 4-1 och nu tror jag att det är klart. 4 backmål, 3 stycken från Furian och sen ett här från Rubitus fram till 4-1. Deras andra PP-mål här. Rubitus målskytt. Gudinge kommer inte riktigt loss. Byström följer med upp i anfallet. Vindskytter till höger. Svår passning. Oh, det är nära! Furian räddar den där på mållinjen. Jag tror den hade gått in om inte han hade fått tag i den där. Försöker bjuda på lite hockeygodis. Vinci
Svår passning, läses enkelt utav Martindale. Mindre minuten kvar. Ubitus hoppar tofflan så nära att den där går fram mot Ante hela vägen ner till Kalbanius som snyggt långflippar upp den där till pappen. Den bakom kassen. Försöker hitta Gudinge, lyckas inte med det här. 30 sekunder kvar. Ska man få in ett tröstmål här i Björklöven? Eller ska matchen sluta 4-1? Det kanske kan komma mer. Ante försöker skjuta ett slagskott där. Jag tror han försöker skjuta 5-0 faktiskt. Appen mot, in mot mitten. Djungeldonk är där och Djungeldonk drar väl på sig en trippingutvisning. Och det är ju klart sen en stund tillbaka här att man kommer att vinna och gå vidare till semifinal. Och vi kommer vinna den här matchen med 3-1 i matcher i Falun. Och här har vi Djungeldonk som drar på sig den där trippingen. Björklöven blir utslagna här i kvartsfinalen mot ett riktigt rutinerat Falun Coal Miners, anförda utav backarna Rubitus och Furian som gör samtliga mål här i match nummer 4. Se på målen här tror jag från den sista matchen innan vi kommer lämna här. Vi kommer också passa på att pusha för finalspelet i 1-1 och 6-6 som kommer att spelas helgen 7 och 8 oktober. Ja, det blev lite snabba puckar där när vi fick köra igång lite snabbt på YouTube. Därav så missade vi ju matchinledningen, var det första 5-6 minuterna eller någonting sånt som ni inte kunde se. Men vi ska ta och kolla vad repriserna är och sen ska vi kolla på bracketen. Men vi börjar med repriserna. Ska vi se här. Det blir inga repriser för att vi inte kan se dem helt enkelt. Här så ser vi då slutspelsträdet och nu har vi semifinalerna klara. Det kommer bli Skutebrygga mot Falun Coal Miners som sagt. Och i den andra semifinalen så är det Manos mot Sankens soldater. Och vi kan ta och prata lite om finalspelet igen. Se om vi har den grafiken redo. 7 och 8 oktober så kommer det att spelas slutspel. Eller finalspelet ska jag säga. Först 1-1 på fredagen den 7 oktober och sen lördagen den 8 oktober så är det först bronsmatch 6:30 och sen så är det final klockan 7:30. Så jag vet inte om ni kan höra mig, jag får höra i mina öron att funka här. Och ja, det vart en kort stream här eftersom att Falun Coal Miners blev klara redan efter 4 matcher här. Det hade varit kul att få se en 5:e match. Och vi ska se här om vi ska hoppa tillbaka till studion eller om vi ska eventuellt runda av redan här. Vi kan göra det en kortis här bara. Tack så mycket till er som har tittat. Det vart ju lite kort varsel här att vi kom igång på YouTube. För jag hoppas att Twitch kommer funka bättre här efter. Tack så mycket för visat intresse. Och se till att hålla utkik på Sportsgamers sociala medier. För att hålla koll på när semifinalerna spelas. Jag tror att det är måndag och onsdag nästa vecka. Om jag inte missminner mig. Det är, som sagt, kolla Sportsgamers sociala medier. För att få koll på exakt när sändningarna kommer ske. Ha en fortsatt trevlig kväll. På återseende. Ha det bra.